Ja, mycket välkomna till dagens sändning med Dicot Pharma, ett biotechbolag aktivt inom erektil dysfunktion, även kallat potensproblem. De har på morgonen släppt rapport för det andra kvartalet 2025. Då har jag glädjen att hälsa välkommen i studion VD Elin Trampe och CFO Björn Petersson. Mycket välkomna. Tack. Ja, ni ska ta oss igenom kvartalet och därefter tar vi en frågestund. Men bara kort, Elin, hur skulle du beskriva kvartalet i stort? Ja, men jag skulle nog vilja beskriva det som att vi har vind i seglen och har visat på väldigt god framdrift i utvecklingsarbetet men även det finansiella arbetet. Tack, då säger jag varsågod och presentera så är vi tillbaka för en frågestund sen. Tack så mycket. Ja, som jag nämnde då så vi befinner oss i ett gynnsamt läge, både operationellt och finansiellt. Under Q2 så har vi lyckats hålla tidplanen, något som vi genomgående har varit stolta över att vi har lyckats med historiskt. Och vi noterar glädjande ett starkt växande intresse för bolaget under Q2, inte allra minst. Mycket i fokus är ju våran fas 2A-studie som nu går mot sitt slut och kommer avslutas här nu i augusti. Och vi kommer resultatrapportera senast 3 månader därefter. En annat viktigt framsteg under Q2 var att vi kunde presentera resultat gällande Libnolets verkningsmekanism. Och jag kommer återkomma till detta, men unika resultat som påvisar Libnolets möjlighet att hjälpa de som idag inte blir hjälpta. Vi konstaterar ju att det är en omvärldsekonomi i gungning. Men tack och lov så påverkar det oss relativt lite som det utvecklingsbolag vi är i. Och ett annat fokus för oss under perioden har varit att synliggöra bolaget än mer internationellt. Och där ser vi också att vi har kommit fram och varit synliga på ännu bredare front under kvartalet. Och som jag nämnde då inledningsvis så ser vi en väldigt positiv kursutveckling. Även så i tillväxt i antalet aktieägare som faktiskt ökade med över 30% under bara Q2. Och även market cap, så bolagsvärdet också ökade med 108% för att vara exakt under Q2. Och då hoppar jag vidare och zoomar in lite grann på de väsentliga händelserna under kvartalet. Och i april så stärktes kassan med 44 miljoner utifrån ett väldigt lyckosamt resultat av teckningsoptioner som tecknades i mars. Och det här gör ju att vi kan fortsätta hålla den här offensiva utvecklingsplanen och har en likviditet på 105 miljoner vid kvartalets slut. Sen då så var det de här intressanta fynden kring verkningsmekanismen. Så hur den här positiva effekten på erektion uppstår med Libnolet. Och då kan vi se att Libnolet verkar på de strukturer som kontrollerar erektionen. De nerver och vävnader, artärer som spelar en väldigt viktig roll vid initieringen av en erektion. Och det är en väldigt viktig distinktion, skillnad jämfört med dagens preparat, de så kallade PIRE5-hämmarna, som verkar mer lokalt i den erektila vävnaden. Så det här är superintressant och vi fortsätter nu kartläggningen av verkningsmekanismen. Vi hade också årsstämma i maj och noterade ett rekorddeltagande på stämman. Så jag tror att det på ett väldigt fint sätt speglar den här tillströmningen i antal aktieägare och det ökade intresset vi ser för bolaget. Och sen så i juni så kunde vi meddela att den kliniska 2A-studien var färdigrekryterad. Så rekryteringen har gått väldigt bra och även att alla deltagare hade doserats och därmed kunde vi då konstatera att studien kommer kunna sluta i augusti.
för varje deltagare fulls under 8 veckor. Så hänger det ihop. Och med det så lämnar jag över till Björn för lite mer utläggning kring den finansiella situationen. Tack! Och här har vi beskrivit aktiviteter i massor och det här är hur vi omvandlar aktiviteterna just i siffror. Tittar vi till att börja med så hade vi en kassa vid halvårsskiftet på 105 miljoner drygt. Och det är då jämfört med vid årets början 113 miljoner, så att vi har i stort sett samma nivå på kassa. Det lilla lager vi har används som för kommande studier och för utveckling. Vi har ett skuldfritt bolag. Det ger oss stor frihet och det betyder också att vi inte har några räntekostnader som belastar vår resultaträkning. Tittar vi på vad som inte syns i balansräkningen så är det framförallt 2 poster. Det ena är att våra samlade underskott under utvecklingsåren har gjort att vi har byggt upp en potentiellt framtida lägre skattekostnad på 60 miljoner som vi alltså kan ha möjlighet att dra av från framtida skattebetalningar. Vi har också en stark IP-portfölj, patent, som i och med att vi har byggt upp dem egenutvecklat så syns de inte på tillgångssidan. Så här är alltså 2 tillgångsposter som ligger utanför balansräkningen. Som det bolag vi är som månar om att vara effektiva med vår kapitalanvändning så har vi inga anläggningstillgångar. Vi har inte byggt upp några egna produktionsanläggningar eller andra tillgångar som binder kapital. Och sen har vi som princip att hela tiden kostnadsföra vår löpande utveckling. Det betyder att vi i framtiden inte kommer belasta resultatet med någonting som har skett i dåtid. Det här gör att vi på så sätt kan vara transparenta hur vår balans- och resultaträkning ser ut. Går vi över till resultaträkningen så speglar ju den klart och tydligt hur verksamheten drivs. Den starka kassan gör att vi kan hålla ett högt tempo i vår utveckling. Förutom fas 2A så förbereder vi både för 2B och fas 3. Och vi tittar på och driver prekliniskt arbete inom de metabola sjukdomarna. Tittar vi på grafen till höger så är det markerat de perioder som fas 1 och fas 2A-studien har pågått. Och det visar ju väldigt tydligt att kostnaderna ökar och det är precis som det ska vara. En hög aktivitetsnivå drar mer kostnader. Och fas 2A har ju pågått nu i 3 kvartal och som Elin berättade slutförs det nu under andra halvåret. Och återigen, tajt organisation, låga fasta kostnader. Ett märke som vi har satt för att hela tiden lägga fokus på rätt kostnader för rätt saker. Binder vi ihop balansräkning och resultaträkning så får vi väl kassaflödet. Och vi ser här att den löpande verksamheten har under första halvåret gått minus 47 miljoner och samtidigt har vi tillfört netto 42 miljoner på finanssidan från TO6. Och det här gör ju att vi har en förändring på ungefär 8 miljoner i likvida medel under första halvåret. Och det här ligger i linje med de prognoser vi har internt och vi på så sätt är där vi är och vi går väl rustade in i andra halvåret. Och med det tänkte jag lämna tillbaka till dig, Elin. Tack. Och jag avslutar det här då med en liten framåtblick för resterande delen av 2025. Givetvis, både vi och ni som lyssnar väntar ju nu på de viktiga resultaten från 2A-studien, så givetvis kommer mycket av vårt fokus ligga där. Sen handlar det också om att hålla tempot i utvecklingen och redan nu ha ögonen på nästa fas. Så där gör vi mycket nu parallellt. Det handlar till exempel om att öppna en så kallad IND i USA för att möjliggöra att köra studien där.
tablettutveckling och många andra delar som hänger ihop med det. Sen också givetvis att skala upp våran tillverkningskedja, se över alla de processerna för att få en effektivitet och komma ner i kostnader genomgående. Och många andra saker som behövs inför kommersialiseringsfasen. Jag kan också nämna att vi också har initierat ett arbete med att få ett namn på själva substansen. Nu kallar vi den här kandidaten för Libnolet. Men om man tänker att Viagra är ju egentligen då sildenafil, och om man tar exemplet med Alvedon är det paracetamol. Så just den namnutvecklingen också som är väldigt regulatoriskt styrd och kommer ta ett tag innan vi får fram ett namn, men det har vi också påbörjat. Sen så tittar vi också vidare på verkningsmekanismen för att förstå ännu mer än det som vi kunde presentera under Q2. Vi också jobbar med att titta vidare på det metabola spåret. Vi har ju sett att den här substansen också tycks kunna påverka metabola sjukdomar och att det är någonting vi nu driver vidare prekliniskt för att få mer data. Och sen handlar det om den finansiella strategin framåt, och där är det mycket att utvärdera finansiella och industriella partnerskap. Så det handlar både om att hitta långsiktiga större investerare och hitta framtida industriella partners, alltså andra läkemedelsbolag, för att utlicensiera rättigheter för Libnolet inför kommersialisering. Och givetvis, som jag var inne på också inledningsvis, att jobba ännu mer med internationaliseringsarbetet. Det här är en produkt som ska ut på världsmarknaden, så då behöver vi flytta fram våra positioner brett där för att lyckas med det på ett bra sätt. Det var det, och nu väntar väl en frågestund, gissar vi. Ja, det gör det. Tack så mycket Elin och Björn för presentationen. Det är verkligen mycket att se fram emot här under hösten och vintern. Men om vi börjar med den pågående studien då, fas 2A här med Libnolet, så meddelar ju då 2 juni att nu är alla patienter rekryterade och doserade. Och ni kommer därför att vara klara med den i augusti för att därefter göra analysarbetet som presenteras senast 3 månader senare. Ja. Skulle du kunna sätta lite färg på hur den här studien är utformad och vilka utfall som är tänkbara? Ja, nej, men den här studien, målsättningen är ju att mäta Libnolets effekt då, för behandling av erektil dysfunktion, potensproblem. Och vi har delat upp alla deltagare i 4 grupper. Så dels är det en placebogrupp och sen är det 3 olika dosgrupper då med Libnolet. Och den är ju blindad, så ingen vet vad de får, och inte ens de som då ger preparatet på kliniken vet det. Och sen så följer vi alla deltagare under 8 veckor och samlar in då mängder av data under den perioden. Så det är väl lite så ungefär. Och hur kommer resultaten, vad kan det bli för utfall så att säga? Vad krävs för att det ska bli godkänt? Nej, men vi tittar ju då på, vad kan jag säga, utan att bli allt för tekniskt, men förändring av baslinje gällande ett liksom värde man får på grad av erektionsproblem när man börjar studien och efter 4 veckor genomgående, och sen tittar vi också efter 8 veckor. Så hur deltagarna har förändrats på den här skalan av grad av erektionsproblem då. Där man också då har ett värde på hur man ligger när man inte har problem. Helt enkelt. Tack. Under förutsättning då för att ni får ett positivt utfall så går ni vidare till en fas 2B-studie då, eller doseringsfas. Och var den här ska äga rum är inte helt fastställt, men ni har dialoger med de myndigheter som ska godkänna FDA och EMA till exempel. Hur går det här arbetet framåt? Ja, men vi har ju sedan en bra tid tillbaka har ju vi påbörjat dialog med både europeiska myndigheter och FDA i USA. Så det gjorde vi liksom i god tid innan vi drog igång det kliniska. Vi har haft ett så kallat pre-IND-möte också med FDA och fått liksom positiv respons på vårt utvecklingsarbete. Så vi känner att det finns liksom, som sagt var en dialog som är igång, och att vi vet vad vi behöver göra framåt för att både om vi väljer USA som spår att hantera det då och öppna IND:n, men sen finns det också då vi tittar på
möjligheter att genomföra själva studien i Europa också skulle kunna vara ett alternativ. Mm. Hur omfattande beräknas den här LibNOLET 2B då avseende antal deltagare? Ja, det är lite för tidigt att säga, så jag tror jag avböjer från att spekulera. Utan nu väntar vi in 2A-resultaten. Givetvis har vi liksom redan börjat skissa på olika designer för 2B, men vi avvaktar det innan jag säger någon liksom tydligare uppskattning för det. Kommer ni ha samma CRO för den här studien, eller är det en öppen fråga? Ja, men det är också en öppen fråga beroende på om det blir USA eller om det blir Europa. Idag är det Thermo Fisher Scientific som framställer ert studieläkemedel. Ni skriver också i rapporten att ni tittar på alternativa bioteknologiska produktionssätt. Är det också ett samarbete med Thermo Fisher, och vad innebär det här för produktionsprocessen? Är det lägre kostnader eller är det andra orsaker? Just det. Men man kan säga att Thermo Fisher gör ju en del, de tillverkar hela studieläkemedlet. Det är ganska sent i tillverkningskedjan om man säger. Den här bioteknologiska utvecklingen och det jobbet som pågår där, det är tidigt i processen för att få fram startmaterialet. Så vi tycker att vi har ett ansvar att börja jobba med de här bitarna redan nu för att kunna komma upp i industriell skala, kommersiell skala i takt med att det behövs större volymer. Och allt vi gör handlar om att få en större flexibilitet, enklare hantering och lägre kostnader framåt. Hur ser det ut med partneringsamtal och för finansiella och strategiska diskussioner? Ja, men där jobbar vi aktivt på bred front. Och vad gäller partneringdiskussioner så gör vi ett strukturerat arbete med att kartlägga vilka spelare som finns där, och vi har möten och börjar lära känna potentiella licenstagare. Så får vi återkomma med mer detaljer. Tack. Om jag vänder mig till dig då, Björn, ni genomförde en mycket lyckad kapitalrunda, och det var TO6 som stärkte kassan i april här med 44 miljoner före kostnader. Ni skalar ju upp verksamheten med era studier. Hur ser er finansiella position ut egentligen? Ja, men vår position är stark i nuläget med 105 miljoner i kassan. Och ser vi vad det tar oss, så för det första så tar det oss igenom fas 2A-studien. För det andra så leder det till att vi både kan jobba med ett utvecklingsarbete för tillverkningsprocesserna och förbereda och gå in i 2B. Och vi kan driva prekliniskt arbete inom metabola sjukdomar. Så vi är i ett starkt läge. Tack. Marknaden har reagerat väldigt positivt som ni också har berört. Börskursen har haft en fin utveckling hittills i år, upp 194%. Marknadsvärdet är nu drygt 1,4 miljarder. Ni har ökade handelsvolymer och en dubblering av antalet aktieägare det sista året. Det var 31% tillväxt av aktieägare under Q2 som du nämnde i rapporten. Jag ska inte be er kommentera kursen, men det här stora intresset från nya aktieägare, ni måste få frågor. Vad får ni för typ av frågor och respons från marknaden? Vi får mycket frågor och mycket kommentarer. Det är mycket aktivitet på olika aktieforum, vilket ju märks i intresset. Och vi tror att bytet vi gjorde till First North för ett drygt halvår sedan har varit betydelsefullt. Vi ser ju den kraftiga ökningen både i antal aktieägare och omsättning. Vi ser under första halvåret har vi varit bland toppbolagen på First North, både vad gäller omsättning och antal aktieägare. Och ett skäl till att vi ville byta lista, det var ju för det här som Elin var inne på, med att bli mer internationella. Och vi fick nyheten i förra veckan att vi kommer med nu på ett internationellt index, MSCI, Morgan Stanley Capital International, deras Global Micro Cap Index. Och det är 6300 bolag i världen som är med på det. Och det här tror vi också är någonting. Det kommer att vara ett verktyg för olika portföljförvaltare. Och mer intresse internationellt ser vi också ligger i linje med det här. Som du säger, att vi har mött ett stort intresse och vi ser ett fortsatt
intresse som vi tror håller i oss. Ja, onekligen blivit ett uppsving i intresse, det är väldigt tydligt. Forskningsfynd som ni erhöll 2024 var ju att substansen även tycks kunna påverka faktorer kopplade till metabola sjukdomar, diabetes, övervikt. Just det. Hur ska ni gå vidare rent praktiskt och titta på det här? Nej, men vi har ju då startat ett liksom prekliniskt arbete där då. Så man ska lära känna substansen mer just kopplat till den här typen av indikationer i djurmodeller. Av patentmässiga skäl så kan vi inte gå in och ge så mycket mer detaljer exakt liksom vad vi står och vad vi har sett och så. Men vi kommer återkomma så fort vi har liksom mer data att delge. Så det är liksom lite step by step där. Okej, och ni har varit ganska aktiva på internationella konferenser och annat. Vad är ni inbokade på för konferenser och presentationer under kommande året här? Ja, men just det. Vi har bokat in oss redan på stora aktiedagen heter det ju. Och sen så kommer vi med på Life Science Days i Sverige och vi kommer vara med på Bio International också. Höstens edition i Österrike. Och sen kommer det säkert tillkomma mer, men det är vad vi har bokat upp hittills. Tusen tack för att ni var här och presenterade idag. Stort lycka till framåt. Tack så mycket. Tack för det.